Okay, nästa. Bestäm x så att medelvärdet av de tre talen 48, x plus 15 i parentes och 2x blir 60. Medelvärdet betyder att vi ska dividera med hur många är de? Så om vi har 48 adderat med x plus 15 adderat med 2x genom de tre stycken. Vi har 1, 2 och 3, så det är därför vi dividerar med 3, är lika med 60. Så om vi multiplicerar alla termer igen med 3, så har vi 3, eller den försvinner redan direkt där. Jag vill inte att vi skriver på det sättet. Så 3, aha, här skriver jag. 3 multiplicerar med den här nu då. 48 adderar med x adderar med 15, jag tar bort parentesen nu, genom 3 är lika med 3 multiplicerar med 60. Så den här blir 1. Och samlar jag alla med x så har jag 3x. Och sen 48 och 15, 50, 63. Adderar med 63 är lika med 180. Så drar vi 63 båda led. Så har jag 3x är lika med 7 där. Sen har jag 1, 117. Dividerar med 3, dividerar med 3. Så har jag x är lika med 11. Det är 3. Så har jag 2 där. 27 och det är 9. 39. Man kan räkna om man har gjort rätt. Så har vi 48. Adderar med 39 plus 15. Adderar med 78. Dividerar med 3. Jag hoppas att ni får 60. Den här ska vara 48, inte 40.